När det gäller då överväganden som är väsentliga för att få ett, ett bra börsvärde så tycker jag att det är fler företag som borde fundera över att skaffa sig den här värdegemenskapen med kunderna. Och man skulle kunna dela in en slags pyramid, en värdepyramid, där man använder de här sakerna. ser det enklaste nivån som påverkan. Det kan vara Starbucks. Se nästa nivå som interaktion där kunderna börjar på, eh, kommunicera med varandra. Se det som exempelvis Linkedin. Och den högsta nivån, delning utav eh, värderingar. Ja, där kanske vi har Uber eller, eller eh, där kanske vi har Airbnb. Och tittar vi då på den här pyramiden så kan man se längst ner... har vi den här Enklaste formen av bas, basnivån kan man kalla det för. Där har vi byggföretag och där har vi nästan alla banker.